Det var allt vi hade. Tack för att ni kom. Tack för att ni betalade. Good morning, Jönköping! Är ni redo för Operation Release Fest? Eller gummor, eller vad man nu kan vara. Som gillar att häva öl här inne. Är det någon som gillar att häva öl?
Jag behöver tre pass. Va? Har vi tre frivilliga som vill häva lite öl? Det är fina priser. Blacken? Blacken? Du kör? Blacken kör. Vi ska ha öl här, häva tävling. Jag vet inte om vi har nog. Simon! Hallå! Jag väntar på dig. Simon! Hej Simon! Simon Isaksson, en stor applåd! En hjälte på två ben. Det var den dummaste idén vi har haft. Okej, vi har tre stycken tävlande. Nu när vi har börjat med den här dumma. Nu när vi har börjat med den här dumma idén så fullföljer vi den. Okej! Är ni med? Ett, två, tre! En stor applåd för Simon Isaksson! Du vill det, det är vi allt. Mode.
Är det någon som har hört skivan som vi firar? Den är ju inte jätteny, va? Den släpptes ju i september. Det är bara att vi är så upptagna. Så vi valde att fira den i februari året efter. Vi kommer fortsätta med tiden spåret! Där är Operation! Är det någon här inne som är äldre än 50? Ni har läst aktuell rapport hela dagen? Har ni skickat in kontaktannonsen? Stefan, du har gjort det. Jo, jag blir picken. Är det dags nu? Thank you.
This story is about a lonely man from the depths of the Swedish forest. He was searching for good love, had been lonely for a long time. But before the internet, and he got a perfect plan. When he was reading his old well, news magazine, with the red bell, fix the price. Finally got what he writes. A perfect angle of all his glorious life. From a deathbed, a beach 54, with a plan to take him for a ride. Ni som har sett oss förut, ni vet ju att det inte är slut här. Det här är liksom... Nu är vi här för att fira Alpha Boys releasefest. Vi har gjort det några gånger. Och jag hoppas att det här kommer att vara det högsta vi någonsin har gjort. Är ni med, Jönköping? Wow! Wow! Inte värre än så. Är ni med? 1, 2, 3, 4! Wow! Wow! Agrikade!
vi ska passa på nu. Vi har fått en gäst här. Det här gör den själv. Men vi hade kunnat dra ut på det här nu när David inte är på scenen. Det är otroligt skönt för oss. Det är bra för vår arbetsmiljö. Men! Martin Andersson. Det är också lite dubbelmoral. Because it's no girls allowed! Nivån på spelningen igen. Vill du ha en ny låt? Fantastiskt, på riktigt. Döden! Det var tack vare henne som David kunde gå och kissa. Okej! Okay. Ja, det var det jag skulle göra. We'll be right back.
Vad säger du? Bira, bira, bira! Jag visste inte det. Jag tycker ändå lite synd om de som ser oss första gången och som inte känner oss. Nej, bara en ursäkt för oss av fest. Men det är en snabb jävel! Jag frågar om vi är en snabb jävel! Sexuella spänningen lite. Nästa låt. Det är lite country. Nu tar vi en resa till Ofcourse I'll.
Han fyller 59
för någon. Nu ska vi sjunga för er här. Till det som såg. Oh,
Ofcourse I'll.
Okej, nu har hon fått tillägg med uppmärksamhet. Uppmärksamheten tillbaka till oss. Vi har en låt kvar! Vi vill att ni tar ur all jävla energi nu! Yeah.
med dig en gång. Men far och farfar, och då gör vi likadant. För vi är så snälla gossar, och vi lider mor och far. Det är gott att supa hoja, och vara full i flera dagar. Thank you.